Men, alltså, jag har letat överallt efter dig. Hur sitter du här? Vad är det här för ställe? Jag fick låna Annas ateljé. Mm-hmm. Visst är det fint? Ja, det är ganska fint faktiskt. Men vad var det du undrade? Jo, alltså, jag har sett videos på YouTube. Folk håller på och kletar runt med någon vätska, jag vet inte vad det är. Det ser väldigt kul ut, men det ser väldigt kladdigt ut. Och som du kanske vet så är det värsta jag vet. När det rinner saker mellan fingrarna, när det kletar och kladdar. Jag står inte ut. Jag skulle vilja hålla på och leka med, men jag vill... Du förstår. Ja, det är ingenting som vi kan göra, för det är liksom, man kan inte hålla på och blanda upp en magisk vätska. Klart vi kan! Hej! Margot här! Och Sebastian! Idag ska vi göra en magisk vätska. Fast egentligen är det inte en magisk vätska. Egentligen är det bara en icke-newtonsk vätska. En icke-newtonsk vätska? Är det skånska eller? Nej, det är en vätska, inte en väska. Mm. En icke-newtonsk vätska blir hårdare ju mer tryck den utsätts för. Så om du till exempel rullar den mellan händerna eller rör om i den snabbare så blir den hårdare eller mer tjockflytande. Förstår du? Okej, i alla fall. Det man behöver är det här. Majsstärkelse eller potatismjöl. Ett decilitermått. Något att blanda med. Något att blanda i. Ja, jag antar att det bara är att försöka. Mm. Vad börjar man med då? Man börjar ta majsstärkelse. Man får ta hur mycket man vill. Men vi tar en deciliter. Mm-hmm. Då ska det ner i den där vita koppen. Förstår jag. Oj. Vad spännande. Håll i er gott folk. Så. Okej, och nu då? Sen tar man lite vatten faktiskt. Och du kan hälla i lite sakta. Och får jag berätta att om man rör sakta, då är det fortfarande löst. Men om man rör snabbt, då blir det hårt. Du kan börja. Man rör samtidigt. Jag är så nervös. Se till när jag ska hälla på mer nu. Vad fick jag alltså? Det ser ganska slämmigt ut. Mm. Det ser ut som gammal mjölk. Jag vet. Okej. Okay. Testa och känna den här nu. Men det var ju precis det jag sa. Att jag tyckte att det var hur äckligt som helst att hålla på och kleta. Men testa och bara stoppa ner den snabbt. Fin. Bara så här? Mm. Vad i? Det är stenhårt! Har den stenat? Vad är det som händer? Icke-newtonsk vätska. Så nu tänkte jag att vi skulle testa något annat. Och då kommer jag hälla i det här i. Okej. Det ser inte fräscht ut. Varför gör du så här? Okej, det räcker. Oh, jag vill inte se, det är kladdigt, det är äckligt, det är smetigt, det är precis... Ställ ner den där! Så, om jag häller av det här i nu så kan du klippa i det samtidigt. Testa och klipp. Så där. Wow. Så, nu tänkte jag att vi ska ta upp det. Och du kan få testa först.
Pass! Okej, men då kan väl du hälla i mina händer eller något? Okej. Det var faktiskt jag som ville leka med dig. Men vad är... Här, nu kan du ta över det. Men rullar den hela tiden. Är du säker på det här? Ja. Okej. Haha, yes, kolla! Inget klet, inget smet. Precis som jag vill ha det. Okej, nu är dagens uppdrag slutfört. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Hej då! Titta där! Vadå?